Nu är det Brynäs vlogg. Oja. Vi har skrivit till Mackan att vi är här vid den här tiden, men är han här? Nej. Hör ni Mackan? Nej, men vanlig dag, vanlig Mac. Ingen vanlig match. Det är Gävle Dala derby. Oja. Brynäs Leksand i Monitor ERP. Och så här såg det ut förra gången. Det var en jävla publikfest förra gången, det var kul. Mm. 4-0 mot Leksand blev det. Vad var det? Blev det inte mål efter typ 26 sekunder? Jo, de gjorde mål jävligt tidigt. Och sen, alltså det var en bra match rakt igenom liksom. Så vi hoppas att få se det ikväll igen alltså. Och samma regler gäller här också, att ni tittar ju på det här om det är vinst. Ja. För om det är förlust då... Då kommer vi inte göra någon vlogg alltså. Släpper vi merch, Brynäs skämskudde. Ja, och nu kommer Mac. Nej. Shit. Mash it! Mackan! Mackan! Mackan, har du talat så går sluta och vänta någon gång. Ja, nu vinner arenan. Blir lite stressigt här mot slutet, men nu är vi framme. Parkeringskaos med stora bokstäver. Ja, det är många som vill titta på hockey jävla, så vi står hur långt bort som helst. Alltså, riktigt. Alltså, liten parkering hittar vi. Motionsrunda på vägen hit. Ja, jag är lite anfall alltså. Och nu kommer vi här. Nu kommer vi ut här. Mäktig inramning. Och Eklind tar den. Vivek Eriel och Pappi Norrvälund. Linus Öhlen 1-0 Brynäs. Ja! Jorninen. Kemper är före. Det är Palve. Ändå ett avslut. Här som går in! Det är snyggt alltså, en styrning. Analys med Mackan här då. Ja, men alltså, det är en rätt orolig period ska jag säga. Ja. Mycket slarv, speciellt i egen zon. Och vi etablerar tryck till viss del, men det är många gånger vi bara där och forecheckar. Kommer liksom inte till lite skott på det du sättet. Du är så vis Mackan. Oh, ja. Vi har några få bra uppspel, men generellt så är det ganska mycket en gubbe tar upp pucken och dumpar ner den. Lite så att... 2-2 på tavlan, ska man nu när vi startar än så länge. Ja. Får det lite bättre framöver. Men 3 poäng i slutändan, det är en sak som är säker. Ja, det är det jag måste gå för. Ja. Det är ingenting. Mäktig stämning i klacken också faktiskt. Oh, ja. Kokande mäktig stämning. Och nu tänds lamporna här. För spelarna ska ut nu. Här kommer de. Ja. Man kan ju inte må bättre än så här faktiskt. Nej, det kan bli en jävligt rolig hockeytorsdag med andra ord. Oh, ja. På den vänstra sidan, Palve på den högra. Här är Timmar som tar ett avslut! Det är 3 mål emot oss! Åja! Dagens andra analys med Mackan. Vad säger du? Nej, men en jävligt stark andra bror ska jag säga. Det är mer strukturerat ut generellt. Jag kan säga att Palve, nej vad säger jag, Spott, Bredin och Larsson har jobbat jävligt offensivt. Många breakaways, eller liksom inte breakaways, men alltså att man kommer in i zon rätt aggressivt från alla linor. Jävligt kul att se, det ser bra ut i kvarteret helt enkelt. Mark my words, det kommer att bli 4-3. Och det är inte långt borta heller för Justin Clues. Ja, det skapas chanser. En dålig passning av Jörninen. Letar efter Palve, kommer nedlägg och där går han in! Och det är ner i Brynäs igen! Mackan! Ja, ja, det behöver vi. Ja, det är så jävla enkelt. Shit, mid-games, du! Jävlar! Mäktigt! Nu ska vi upp och jobba! Som jag sa.
Nu är matchen över här. Ja. Och 4-3 blev slutresultatet. Jag skulle säga att, alltså, jämn första, men andra och tredje tar Brynäs över ganska rejält ändå. Ja. Det hade nog kunnat runna iväg lite. Nej, men det är bra match alltså. De hade nog farliga lägen här i slutet. Alltså, hjärtat bultade rätt rejält alltså. Men det är skönt att få en 3 poäng när man ligger på jumboplatsen alltså. Ja, men man... Kyligt. Nu har vi satt oss i bilen efter en skön vinst. Du, har du något att säga? Det där jag sitter på det sättet här. Det är 3 saker som är säkra när vi åker upp och tittar på match. Det är 1 poäng, det är 2 poäng och det är 3 poäng. Så, men nej, skönt. Ja, men för att sammanfatta tredje perioden först och främst. Jävligt skakigt när de gör mål efter 1-28 där, kan jag tycka. Ja. Men efter det så bleknar ju Leksand helt och hållet. Första 10 med ett borta, för helvete. Sågning. Det var ju 8 minuter kvar. I fan 30 minuter. Det är så jävla mycket avblåsningar mellan 10-8 minuter. Det är faktiskt sant alltså. Men ska vi gå varvet runt och så säger vi man of the match? Alltså jag har typ 2 alltså. Det är, om du måste välja det är 2 skäl. Ja, men då skulle jag fan säga Lindbäck alltså. Jag hade också tänkt säga Lindbäck. Fast Dimman är en stark 2. Ja, och... Dimman är en stark 2 alltså. Ja, jag hade också sagt Dimman faktiskt med 2 mål som man gör idag. Men för att variera lite så säger jag Larsson, vilket jävla grovjobb. Ja, han gnuggar i Sarri hörnen alltså. Riktigt jävla gnuggar. Ja, alltså det var... Alltså Gini, det kan jag säga nu. Alltså det här är första matchen man har sett att de riktigt alltså kämpat igenom hela matchen. Ja, alltså det här var så här... Gini, det var inte en dålig första. Nej. Det var en jämn första. Ja. Alltså så här, men andra och tredje. Alltså det var nog bland de bästa perioderna jag sett hittills. På de gav inte upp en enda sekund alltså. Shit, titta vad Mackan gör med bilen. Det är jag, sista. Men nu är det kaos här. Det är många som vill se hockeyjävlar som jag sa tidigare. Jo, ja. Vet du vad det här är? Det är Leksand. Det är Leksand. Käka upp dem. Käka upp dem. Vet du vad det här är? SM-bucklan 2023. Lyft upp dem. Jo. Men alltså, inte långt ifrån. Nyss varit på jumbo liksom. Men grejen är att alltså, det är inte så otroligt. För om vi vinner typ alltså 45 matcher till. Alltså då är vi där uppe. Yes, då är det klart. 44 är väl nu? Ja, om vi vinner 44 matcher till. Mm. Då är vi där uppe. Alltså då stämmer ju matten överens alltså. Ja, helt ärligt. Ja, då är det en första placering. Oh, den här gången. Det här var ju typ bra alltså så här. Ja, kolla här. Alltså jobba från silhuett. Oh. Inte bild. 3 fräscha pinnar inne i Brynäs bastun. Jävlar om. Med de här jävla pinnarna kan vi få bygga ett hus. Jag fattar. Kransen är svår, men skriv i kommentarsfältet 1-10 på den här Brynäs loggan. Ritat med fel hand. Men nu är vi nära Mac House. Ska vi fika med Vicko Manner? Vi ska fika med Manner, Dimman och Lindbäck. En kopp kaffe och lite bullar. Manner missade ju att det var kanelbullar. Han missade att det var kanelbullar så han har ju köpt dammsugare. Shit vad tråkigt. Alltså, fattar kommer till fika och det dammsuger. Vloggen börjar röra sig mot till slut. Det har varit mycket skitsnack här i bilen. Overall, skön vlogg. Skön vinst. Vi hörs nästa gång. Det är så 3 poäng. Slutet gott, allting gott.